Oj, oj, oj. Hej, god morgon. Jag är ute i en förort för att jag ska hämta... Jag fattar ingenting. Jag ska hämta en kaninbur för att jag ska... Oj, vad snygg kamera. Jag ska hämta en liten kaninunge som är sjuk. Som ska få bo hos mig under tiden som den ska få bli frisk. Men så ska jag... Herregud, jag ska få låna en kaninbur för att han behöver bo i ett litet, litet område. För att jag måste desinficera varje dag. Alltså, var går jag någonstans? Okej, det där gick jättesnabbt och smidigt. Då ska vi hämta lilla Hasse, som lilla kaninungen heter. Han hittades utomhus i Haninge i ett industriområde tillsammans med sin mamma. Och jag tror att de var 4 eller 5 stycken kullsyskon. Och därför så vet man inte exakt hur gammal han är. Men de tror att han är född i juni. Så han borde vara 2-3 månader då. Och har, alltså jag kommer inte ihåg, jag vet inte hur man uttalar den här sjukdomen. Det är en parasit i magen som han har. Oj, men nu tror jag körde fel. Nu ska jag hitta huset. Så vi hörs strax när jag har hämtat lilla Hasse. Okej? Okay? Ja, alltså jag klarar inte av kaninungar. Det är så... så jävla gulligt. Oh my god. Det är inte snor, det är en tår. Jag kan bli så himla överväldigad utav söta som gör det som hände i bilen. Men nu har jag i alla fall kört här till en djuraffär. För att Hasse ska ju bo hos mig. Han har ju som sagt den här parasiten i magen. Som han ska få hjälp av mig att behandla. Och det kommer ta typ en månad. Och under den här månaden så är det jätteviktigt att man varje dag desinficeras och spritar av allting med speciellt liksom djuranpassat desinficeringsmedel. För att den här smittan inte liksom ska finnas kvar. Så därför kommer han nu under den här månaden bo i en bur. Och jag kom på att det enda burinredningen som jag har hemma är såna här trähus. Så, och därför så stannade jag till här på djuraffären för att se ifall de har någonting i plast. Och jag hittade ett litet plasthus. Så får jag bara hålla koll att han inte börjar tugga. Men för jag tänker att det här är i alla fall bättre som han kan liksom gå in och gömma sig i ifall han vill. Än att inte ha någonting. Alltså man, det är ju till och med lag på att kaniner måste ha ett litet hus att gömma sig i. Så det var tur att jag hittade det. Men jag funderar på ifall det kanske finns någonting mer. Någon typ av leksak som jag kan ge honom som jag kan desinficera varje dag. Ni vet, såna här leksaker går ju inte att desinficera. Jag kan ju inte spraya desinficeringsmedel, så det kommer inte gå. Det suger ju bara åt sig allting. Den här kanske jag kan stoppa in små pelletsbitar i som han kan få försöka få ut liksom under uppsikt. Och kanske den här också. Lite maskrosrötter är gott också. Vi gillar mini och Mira och Milo också, så det tar vi. Hallå, hej! Innan vi fortsätter. Någon som råkade spendera lite för mycket i sommar. Mer än vad man kanske hade planerat. Kanske tog en resa på delbetalning, köpte någonting på kredit. I så fall så är du inte ensam. Tvärtom. Många har problem att få pengarna att räcka till nu, särskilt efter sommaren. Men jag har ett tips till er, nämligen Anyfin, som den här videon också är ett reklamsamarbete med. Jag vet, det inte är ovanligt att man sitter med en hög ränta utan att knappt veta om det. För att om man till exempel väljer att köpa en resa, säger vi, och så väljer man att man ska betala inom 60 dagar, men så kanske man inte hinner göra det, då läggs det ju på en ränta som ofta är väldigt hög. Samma sak ifall man inte betalar sin kreditkortsfaktura direkt. Och jag tror att de allra flesta säkert tror att det finns inget att göra åt. Men det är där Anyfin kan kliva in, och de vill försöka att hjälpa dig och sänka din ränta på dina befintliga kreditkortslån, dina delbetalningar eller dina privatlån. Och en nyhet i appen är att du numera i överblicken kan se alla dina lån och krediter. Så att ifall du till exempel kanske har studielån, du kanske har bolån, renoveringslån, kreditkort, du har delbetalningar, allting
syns nu liksom i samma överblick. Och så kan du också se hur mycket av din betalning går till amortering, ränta och andra avgifter. Och om du då ser att ett av de här lånen då sticker verkligen iväg och är liksom onödigt dyrt, då kan du se ifall Anyfin kanske kan hjälpa dig att sänka den kostnaden. Så, vad gör man då ifall man vill... Chanel hatar höga räntor. Så, hur gör man då för att se ifall Anyfin kan hjälpa en att sänka sin ränta? Jo, man börjar såklart med att ladda ner appen, vilket man gör genom att antingen klicka på länken som är direkt här under videon, eller så kan man scanna den här QR-koden som jag lägger in i bild. Och därefter så loggar du in och så anger du vilken kreditgivare du har. Du skriver in din e-postadress och du fyller i kampanjkoden Therese för att den ger dig en månads räntefritt. Därefter så inväntar du ett besked från Anyfin, för att det fungerar nämligen så att, alltså det är så mycket mygg, jag ber om ursäkt. Om Anyfin kan hjälpa dig genom att sänka räntan, så kommer de att återkomma till dig med ett erbjudande som du i lugn och ro kan se över. Du behöver inte bestämma dig där och då, utan du kan fundera. Och så kommer du också kunna se där hur mycket du eventuellt kommer kunna spara. Och så kan du välja om du vill acceptera eller neka erbjudandet. Jag tänkte också att jag kan svara på en av de vanligaste frågorna som brukar dyka upp när jag pratar om Anyfin, som handlar om hur kan Anyfin göra det billigare? Behöver inte de tjäna pengar? Och svaret är att de har mycket automatiska processer som håller kostnaderna nere, men också för att många kreditgivare tar mer betalt än vad de behöver göra eller borde göra. Och det fungerar ju som så att när du accepterar ett erbjudande från Anyfin, då betalar de av hela din skuld till din befintliga kreditgivare, och fortsättningen så betalar du direkt till Anyfin med den lägre räntan. Och det är på det här som Anyfin då tjänar pengar, själva omfinansieringen. Och trots att de då har en lägre ränta, så finns det fortfarande utrymme för Anyfin att tjäna lite pengar, men du får samtidigt en lägre ränta. Så klicka på länken eller scanna QR-koden för att se ifall Anyfin kan hjälpa dig att sänka din ränta. Det tar typ bara 2 minuter och du kan spara 1000 lappar, så det är det verkligen värt. Glöm inte att använda koden Therese, för att då får du en månad helt räntefritt. För säkerhets skull så vill jag bara förtydliga att där, alltså jag skulle aldrig ha en frisk kanin i en sån här liten bur med så här lite inredning och utan liksom någon spån i botten och så, utan han sitter alltså i den här buren nu för att det fungerar som en karantän för att han är sjuk och för att det ska gå att sanera buren varje dag. Jag har köpt små... jag tror det här var linmattor. Alltså det här är för att... Ni vet, jag brukar ju grodda. Men nu ska jag börja göra skott också. Alltså det är när man låter groddarna... Man groddar på en sån här och sen så rotar sig groddarna. Så att det blir... Ja, men det växer som gräs. Alltså man kan ju ärtskott eller... ja, exakt. Jag köpte ärtskott eller ärtor. Och sen så har jag köpt någon slags groddblandning. För jag har bara alfa... groddar, men ibland så kan det bli lite enformigt att bara äta alfa groddar, så att nu tänkte jag att jag köper en sån här liten groddblandning. Här är en liten skottburk, så jag ska klippa till den så att den blir lagom stor för den här, och så är tanken att det ska växa upp ärtskott där. Oj, vad ivrig tjej. Ja, alla blir så nyfikna. Nej, det är inget, nej. Förstår nej, inte. Chanel. Aha. Först. Godkänd uppringare. Först så ska jag blötlägga det jag ska göra skottet av i 12 timmar. Vill du smaka? Här. Vill du smaka? Där. Den är på backen här. Den är här. Vill du smaka? Gillar du? Ja. Oj, vad gott. Ja, och Anders. Vi har varit i Göteborg. Vi kom hem igår kväll. Och vi är så jävla trötta.
Det var lång bilresa. Och det blir ännu längre när man kör elbil. För att igår så var vi tvungna att stanna. Jag var tvungen att stanna på två sen. Jag släppte ju av dig, men jag var tvungen att stanna på två sen. Och så sov ju hundarna för första gången på hundhotell. Rasmus, Ronja, Chanel. Jag var jättenervös och så orolig. Men de hade tydligen hur bra som helst. Alltså, och ägaren sa det. Men gud, man kunde inte tro att det var första gången som de bodde på hotell, alltså på hundhotell. För att de var så lugna och kom till ro och liksom... Ja, allting. Vad härligt att det var så. Ja, men jag oroar mig mycket. Och vi är inte vana att vara iväg. Vi var nämligen i Göteborg för att det var en gala. Och ni vet, jag går aldrig på events överhuvudtaget. Nej. Men det här var en gala som var väldigt, väldigt speciell. För att den här handlar om djur. Det var nämligen en organisation, en ideell organisation som heter The Perfect World Foundation. Som jobbar med att bevara utrotningshotade djurarter och typ, ja men rädda vilda djur över hela världen. Och de hade en prisceremoni. De har det varje år när de delar ut ett pris. Och i år så fick Christine Davis, hon som är en av skådespelarna i Sex and the City, hon fick priset. För att hon jobbar nämligen mycket med att bevara elefanter. Det var så kul att vara där. Jag blev så inspirerad. Alltså jag blev tokig. Jag sa det till Anders igår. Alltså jag kunde inte sova när jag kom hem. För jag hade så jävla mycket inspiration och tankar och idéer. Och jag bara, men gud, jag vill också. Jag vill göra det här. Jag vill åka och rädda isbjörnar. Jag vill... Jag blev galen utav inspiration. Och jag har så mycket tankar. Alltså jag vill bara... Komma igång. Ja, jag vill bara... Jag är ju redan väldigt så här målinriktad och vet att så här, men jag har verkligen insett nu att så här, min passion är djur och det är det som jag vill göra mer och mer och jobba med filantropi. Alltså jag vill, mitt mål och min vision är att uteslutande kunna jobba som filantrop. Men den här kvällen gav mig ännu mer fire. Alltså jag blev som sagt tokig. Jag kunde inte sova för jag var, men gud, det är så mycket jag vill göra. Jag har ett besök. Vem? Chanel kommer att låsa bakom oss. Hej skruttis! En lite trött lille tjejen. Varför är hon trött då? Hon har varit ute hela dagen. Ja. Jag är helt slut. Alltså jag vet inte. Jag orkar inte göra någonting. Klockan är strax efter lunch. Och jag hade tänkt, men gud, ska vi kanske hålla på i trädgården idag? Ska vi kanske ut på promenad? Vad är det? Det var mygga. Det är så mycket mygg nu. Ja, det är mycket mygg. Men jag orkar inte göra någonting, Anders. Nej. Jag har fått blommor från Edvin. Jaha. Du var gullig. Med Zäta. Bästa Therese. Åh, vi har fått tapeterna. Jajamän. Oh, för ni vet, här inne i kontoret. Här inne i vårt kontor / gästrum. Så ni ser, vi har ju provmålat här massor på väggarna. För att vi vill ju göra en liten uppfräschning. Och så tänkte vi att vi skulle ha grön. Åh, oh, fint! Jo, vi har kommit fram i alla fall till att vi istället vill köra på tapet. Den där var ju jättefin. Syns det bra? Ja, men så här. Jag tror att... Oh, jag lägger in en liten inspirationsvideo som jag hittade på den här hemsidan. Ja. Jag tror att det är pioner. Och liksom en fin grön färg med lite beigeaktig bas. Jag tror att det kan bli fint. Och så vill jag också sätta träpaneler halvvägs upp på väggen. Ja. Jag tror att det kommer bli jättefint. Vad gör hon? Chanel är så fin med kaninerna. Ja, oj! Hon är liksom lugn och hon skäller inte så att de blir rädda. Rasmus, du förstör. Jävlar. Ja, han älskar de här. Jag märker det, satan håller på. Nej. De här verkar ha överlevt, alla förutom den här, den ser lite ledsen ut. Så. Den växer också. Ja, de har fått lite ny... Ja, men det här är det här jordgubbe? Ja, det är jordgubbe. Oj, vad stark. Hjälp en stark tjej. Jag har hittat ett så mysigt konto på TikTok. Det heter Mormor Maggie. Och så är det bara... Mormor Maggie? Det är en mormor som lägger ut dagens outfit varje dag.
Det är ingen som försöker ta din leksak. Jag lovar. Vi har sålt pianot på Blocket idag. För att, alltså det blir inte av att jag spelar. Jag hade en ambition om att jag skulle lära mig spela piano. Jag gjorde ju det som barn. Och så hade jag en ambition om att jag skulle lära mig nu igen. Men alltså det var så svårt. Så, alltså det var så svårt så att jag tyckte liksom inte att det var roligt. Så att det har inte blivit av att jag spelat så mycket. Så vi säljer faktiskt den. Nej. Vadå? Vadå, jag sa djungel? Nej, men jag vet vad du tänkte i en snuskummer. Vet du vad jag vill göra? Nej. Fågelbingo. Är det... Kan du berätta hur det går till? Jag tror att det är den här boken. Du vet, jag fick ju äran att skriva årets bok åt Naturskyddsföreningen. Ja. Och det här är ett tidigare års... årets bok. Aha. Den här boken är uppdelad i årstider. Wow. Vilken en jättefin bild. Och det här jag saknar just nu, alltså all färg. Just nu är vi på övergång till hallå. Fy vad äcklig svamp. Ty fan vad äcklig gråsugga. Inte det sån här som man har i våtutrymme som det kommer inte ihåg att jag hade såna sniglarna. Just det, det är såna äckliga jävlar. Nej men alltså men du är verkligen äckliga. En hater. Nej, det är på alla djur. Kryp. Här, kolla här. Höstnaturbingo har de gjort som förslag här i den här boken. Nu är vi Tiptapp här och hämtar pianot. Vi var så osäkra på vilken tid de från Tiptapp skulle komma och hämta pianot. Så att vi har inte vågat gå hemifrån eller hitta på någonting. Men nu när de kom redan nu, klockan är 14.37. Ja. Jag har två alternativ. Vill du leka fågelbingo med mig? Jag har hittat... färdiga spelplaner. Jag bara googlade fågelbingo så fick jag upp folk som har gjort spelplaner. Aha. Vill du leka det eller vill du åka till den där betongladan och kolla för att man kan fika och gå promenad? Men kan vi inte jobba åt dem? Vi ändå ska ut i naturen, betongtjofräset. Ta med en fågelbingo. Okej, du vill köra bingo. Okej. Ja, men då sa se på dig istället, gubbar. Nu kör jag. Nu är det... Vad är det för? Jävlar vad du skrattar. Då går vi. Nu går vi till bilen. En liten Rasmus. En liten kärnare. Vi har nämligen sett att det har öppnat ett café. Det kanske har varit öppet länge, bara att inte vi har vetat om det. Men det har öppnat typ så här 10-15 minuter från oss. Men jag är lite orolig över att jag tror inte att de har öppet nu. För att på deras hemsida står det bara att de har öppet, alltså står bara öppettiderna i augusti. Och nu är det ju september. Loss, vad är det i munnen? Loss, vad är det i munnen? Åh fy fan, Chanel. Det där kaféet som vi hade tänkt besöka, det var tyvärr stängt för säsongen. Så vi åkte vidare och letade efter, så här, finns det någon stig som man kan gå på? Så parkerade vi bilen och började promenera runt. Så kom det en tjej, jättegullig, och berättade så här, ja men ni kan gå in här och ni kan gå där. Så att nu går vi på en supermysig stig här. Och hon sa att det är bara att fortsätta gå runt här. Det tar typ 45 minuter. Så kommer man tillbaka dit vi har parkerat bilen. Så mysigt. Vad gör du? Jag ska ta upp lite bajs. Det är som du trampar i det. Jaha. Har vi samma bricka? Det här var jätteroligt. Ja, precis. Den där har du. Aha. Och jag har en annan. Jag har den här. Ah, men gud vad roligt. Så vi har varsin. Ja, vi är lite olika. Oh. Nu ska vi då jag ska leta talgoxe, pilfink, koltrast. Jag lägger in bilden här så ser ni allting. Ja, men gud vad kul. Ja, men nu kör vi. Men gräsand, det blir svårt för mig att hitta här ute. Och kanadagås. Lycka till. Jag hör en fågel, Anders. Ser du den? Nej, tyvärr inte. Kolla vilken cool svamp, Anders. Förlåt. Det var så häftig textur på den. Ja. Ser du vad taggig? Jag måste fan ta på den. Ja, den... Oj, vad cool. Vad konstigt det blev med läpparna. Ja, det var något vakuum av slag. Ja. Kan du förstå att vi får nycklarna till vårat hus om typ 2 veckor? Nej, det är alltså, det känns som att det ska vara mycket längre kvar, men det är inte det. Det är det som är tråkigt. Alltså, jag förstår inte det. Tänk er, den veckan när vi får nycklarna, skulle ni vilja att jag gör typ som en liten house tour då, innan vi renoverar, för vi ska ju måla om alla väggar och slipa om golvet och ta bort lite väggar. Ska vi... Gud, Anders, det här är offensiv.
Ja. Hallå. Varför gjorde du som en häst? Vadå som en häst? Du gjorde, gör det igen. Du bara. Det finns ju vissa som går igång på det där. Så de kommer antagligen klippa ut det här. Oh! Alla sexualiserar Anders. Han tycker det är jobbigt. Ja, jag är less på det här. Titta Anders. Är det bär? Ha det lugnt. Det ser ut som att någon har bäddat där nere också. Bäddat? Ja, men där de har legat och ruvat. Ja. Det där är ju någonting som har gjort sig. En där eller en där. Rasmus, din lilla bärplockare, vad gör du? Han hittar så mycket hallon. Men det är en bär. Bort. Ja, men ser du inte på trädet att det är om gnak? Nej. Ja, men du ser väl. Jag måste gå dit. Det är en bäver som håller till här. Tror ni också att det är en bäver som håller på här? Ja, men det är en bäver. Det är inte någon som står och gnagar av människa. Aj. Aj, jag satte mig på en. Aj. Vad händer? Nej, men fan vad ont det gjorde. Den där. Jag satte mig på en brännässla. Aj. Det är för det svider så länge. Ah. Tycker jag. Ja, men du gör så jävla mycket ondare än vad det ser ut. Jag står verkligen med byxorna ner. Ah, jag satte mig. Jag skulle böja mig ner och klappa på Chanel. Och satte mig på brännässla. Tur att det inte var på snippen, Anders. Jag har bränt. Man får inte säga snipp i skogen. En gång så brände jag snirren på brännässla. Det gör ju skitont. Nu är vi tillbaka vid bilen. Vi hittade alltså noll fåglar från vårt fågelbingo. Jag har fått bingo, fyra av. Aha, han har fått bingo, okej. Okay. Jag sitter och redigerar den här videon nu. Kolla. Jag har en liten kanin som ligger här. Och han har legat och sovit under tiden som jag har redigerat. Alltså, lilla Hasse. Han är så fin. Lilla gosisen. Men... nu är klockan 16.55. Shit. Jag får nog lägga upp den här videon typ oredigerad. Alltså utan musik och sånt där. För att nu, det är ju söndag. Jag måste lägga ut den nu, videon. Så vi... jag har fortfarande märkliga efterklipsen. Vi ses igen nästa helg. Tack så mycket för att ni kollade. Puss och kram. Puss och kram.